Hej, mitt namn är Elin och jag är barnmorska. En av mina viktiga arbetsuppgifter är att ta cellprov. Och många kvinnor vet idag inte hur ett cellprov går till. Så därför tänkte jag visa er. Så här ser en kvinnas reproduktiva organ ut. Då har vi slidan. Vi har livmodertappen. Vi har livmodern. Äggledarna och äggstockarna. Så det jag kommer göra är att använda ett instrument för att här gå in i slidan upp till livmodertappen. Och därigenom kommer jag då kunna se livmodertappen. Då går jag in med ett instrument upp till livmodertappen, gör en rörelse för att få med celler, vispar ner i en burk som har vätska i sig så att cellerna fastnar i vätskan. Sen kommer jag använda en liten borste, gå in, göra en rörelse vid livmodertappen, vispa ner i burken. Sen skickas den här vätskan iväg på analys. Och jag kan ta ut instrumentet. Det är en väldigt enkel undersökning och en billig livförsäkring eftersom idag är cellprovet gratis. Så hoppas vi ses. Ta ditt cellprov.